Min forskning handlar om hur man genom förskolan och skolans verksamhet försöker åstadkomma och forma det som man anser vara det eftersträvansvärda i samhället. Men kanske också hur man genom förskolan och skolans verksamheter försöker hantera olika samhälleliga problem. Det som jag framförallt kanske uppskattar med mitt arbete är att det är perioder av att skriva och läsa, men också perioder av att vara ute på skolor och förskolor och prata med de som arbetar där, med föräldrar, med barn, ta del av deras liv och deras, vad som är viktigt för dem, och sen att den processen sen att komma tillbaka och försöka skapa en berättelse om den här och förmedla. Mycket av den forskning som jag har jobbat med har varit att använda sig av etnografiska metoder eller etnografisk ansats att följa, att vara med och följa. När jag skrev min avhandling så följde jag arbetet på en förskola under 18 månader när jag var med ungefär i genomsnitt varannan dag.